Hola Felicia Persson här, välkomna tillbaka till en ny video ifrån Teneriffa. Vi ska nu in och storhandla för att vi har en lägenhet här i Teneriffa nu, eller hotellägenhet. Och vi ska in och storhandla så vi kan laga lunch och det är hemma. Så vi ska gå in och se hur en Teneriffa matbutik ser ut. Sverige versus Teneriffa. Nej men alltså gud vad gulligt, en liten kundvagn. Då börjar vi i butiken och här börjar de med, vad har vi in här då? Här har man så här kräm med aloe vera. Frågan är hur mycket aloe vera det är i en sån här aloe vera olja. Då har vi hundmat, det vill vi ha, toppen. Ja, nej, nu är det bra med dig. Jo, lite städsaker. Nej, men, jo, men vi behöver inga städ. Jag trodde du skulle köpa städsaker. Jaha, nej, Nej. Jag ville bara precis. De kostar 2,40, de här kostar 2,25. 0,8 liter, men gud det är så många. Bara... Men ska vi, de där då, 2,05. Det är dock inte så kul att lägga all typ av mat i den. Nej. Det blev de matladorna ändå. Ska vi köpa någon bestick då med oss? Men gud, de här är jättefina, de går ju att använda också. De här går att diska i diskmaskinen. Ett chai-doftljus. Åh, det doftar jättegott! Ska jag dofta på vanilj? Påminner lite om Ikea faktiskt. Men gud, det doftar verkligen Ikea. Helt plötsligt, från det ena till det andra. Nu kommer vi över till liksom smink och hudvård. Personvård. Personvård? Men vad heter det då? Är inte det? Men det här är lite billigare versioner. Lite som går på Ullared typ. Oj, man kanske hittar något här ändå. Ja. Oj, här. Kom. Den luktar gott. Visst gjorde den det? Den luktar somrigt typ. Här får jag... Alltså jag skulle kunna... Ja, vi får se. Nej men gud, den var helt till mig. Alltså nagellacken var supersatisfying. Sen har vi... Vi kommer till massa hårfärg. I mängder. Alltså det kostar 39 euro, vad är det? 45,50. Ja men det är fortfarande billigare än hemma. Och det, då är ändå det här... Eller nej, det är typ samma priser. Vad har vi hittat här då? Alltså vitaminer och... Vitaminer? Ja. Alltså det är så konstigt. Det är så konstigt udda för mig. Nu har vi lite procentförpackningar. Men gud, varför vill jag ha den där? Det är en sån... Det var ju ett barn. Nästa grej är, nu kommer vi in till själva maten. Nu ska vi faktiskt också börja tänka lite på vad vi vill ha med oss hem och äta. En grej vi tänker om vi ska köpa lite krossade tomater. Men alltså för riktigt. Oj. 10 kronor. Men det här måste vara vanliga krossade tomater. Det ser ut som det. Det där är mer som en tomatsås. Är det liksom chili här? Nej, det är märket. Mm. Det är som en dorado tror jag. Men jag tänkte vi ska ändå ha pasta. Och här kommer en hel jävla pastahylla. Du gillar ju spaghetti. Mm. Vi behöver inte jättestor förpackning. Så det är ju frågan om en 500 gram räcker. Ja. Är det den? Ja. Den kostar typ 15 spänn. Ja. Det är typ som hemma i Sverige. 500 gram. Nej men gud, det är billigare att köpa den här. 1,30. Och det är mycket mer i den. Ja. Men här hade de ju också, vad fan är allt det här? Är det typ, men gud det är så här broth typ. Oj. Oj, om man vill göra typ någon soppa. Ja, såna här. Jag hittar glassen. Vi ska kolla det sen. Vad heter det? Ja, men det kanske vi vill ha. Nej, inte fondtärning. Buljongtärningar. Men det var dock... Fan, vi hade inte salt och sånt. Då får vi köpa då. Vad har vi mer här då? Nej, men gud. Det här tyvärr bara mikro. Vi kan inte göra någonting i ugnen. Men det här hade ju också funkat egentligen. Ser du priset? Alltså jag vet, vi betalar 170 spänn för pizza. Här tar de 30 kronor. Det här är typ kronor. Samma pizza som vi köpte på restaurangen precis. Nej, inte riktigt. De har ju... Ja. Då har man två små. Det här är ju perfekt för oss. Egentligen. Men går de här att göra i mikron i frågan? Åh men gud, här är sån här potatiskaka. Vad fan heter det? Sen har vi... Vad är skillnaden? Light. Är det... Light. Det är lite... Skinny. Det var en skinny mozzarella. Ska vi köpa en eller två? Två. Vad har vi nu? Vi har en pasta bestående av grönsaksbuljong, tomater och mozzarella. Toppen, men då bara några
räka något i det. Ja. Vi har ju pasta också till någon annan lunch. Ja. Nej men gud, vad gullig. Och det här är med mindre laktos. Det här, alltså supergulliga. Jag dör. Det här är verkligen bara att de har något annat på den. Men man blir lite taggad. Babybell. Vill du ha det? Nej. Nej men alltså, jag älskar när cheddar. Alltså cheddar är normalt sett, vad jag förstår, inte som så här gul. Men det är så jag tänker att cheddar ska vara. Vad har du hittat nu då? Oj, färdiga lasagner och grejer. Vi har ju faktiskt mikro, så att det skulle ju också kunna gå. Vet du vad, det var ställaren i solen så den är klar så. Men frågan är vad det är. Spenat. Vad är det i mitten? Ost, lök. Aha. Det är spenat, ost och lök. Mm. Så det är egentligen, ja. Det här är vegetariskt. Alltså kycklingbitar. Ja. Fast det är inte kyckling. Ja. Inte det nice då? Är du säker på att det är det? Ja, det står där. 100% vegetal. Men gud, det här var jättekul. Kolla, de färdiga. Har du testat seitan? Vad är det? Det är gjort på typ svamp. Har de färdig burgare? Men gud, de har ju en massa goda soppor. Det hade ju kunnat vara nice också. Ja. Och bara så här. Här är det till och med. Den är till och med billigare än av dem. Ja. Det var jättejobbigt att handla i en butik som man bara vill ha allt i. Ja. Jag överväger en lasagne faktiskt. Vi tar med den, annars kan vi lägga tillbaka den om vi hittar något annat. Gud vad rosa allt var. Jag funderar på. Oj, det där, den där mortadellan är otrolig. Jag funderar på om jag ska köpa något här snacksalami eller någonting att ha till rummet. Men frågan är, de har ju här. Här är ju det riktiga. Ja, förstå vad trevligt. Alltså det doftar helt underbart från det där. Det är den längsta fötten jag har sett i mitt liv. Ja men det är som hemma, men man får ju liksom dubbelt så mycket. Ja. Ska jag köpa hem en sån så man kan sitta och snacksa på kvällen på balkongen? Kolla här, så här är liksom så här spread på mackan som är typ som. Typ leverpastej? Ja. Ja men det vill vi inte ha va, eller? Nej, inte. Här har vi en hel köttdisk, men förlåt. Med färdigrullade köttbullar och såna där. Jag tyckte typ att det var asnice. Men gud, varför tyckte jag att det var helt otroligt smart? Ja men det här är kalkon. Det är liksom bilder på förpackningarna. Här är kanin tydligen. Eller är det hare? Jag tror att det är en kanin. Ja. Men jag tror att jag kommer undvika det. Vi satsar nog mest på vegetariskt. Ja, korvar. Det känns lite onödigt för vi vet, vi kommer inte käka lunch inne varje dag. Det är bara så att vi ska ha om vi känner att här, nej men vi äter hemma. Men gud, här var det så här färdiga grillspett. Alltså. Barbecue, eller hur? Ägg, det behöver vi inte kanske. Nej. Men frågan är, vi har ingenting att steka i. Ska vi köpa smör eller ska vi ta olja? Olja klarar sig kanske lite längre i solen. Men smör är dock trevligt. Oj. Gud vad gott. Det gillar inte du, det är koriander. Ser du vad jag ser? Vart du sugen eller? Ska du inte ha en då? Testa. Croissant. Nej men det här är ju Alex favoritgrej. Alltså sånt här. Ja. Jag är glad för dig. Glad för din skull. Jag ska kika. Oj Alex, du kommer dö. Ta det. Ska jag visa dig sen. Håll i den där så drar du. Jaha. Vad är det nu? Oj vilken ska du ha. Den där hade mycket chokladgodis i sig. Ja. Gott för dig. Okej. Kolla i den här. Oh my god. Eller hur? Du med dig? Nej. Det är liksom en hel papper från tårta. Nej men alltså det här, det är så galet. Det är så roligt. Alltså det är så mycket färdiga. Nej men gud, det är så red velvet Alex, tror jag. Ja. Nej men oh my god. Den här dör jag för. Det verkar vara någon citron cheesecake. Ja, så här har vi lite canned food typ, vad jag förstår det som. Och kanske lite. Här kommer chips helt plötsligt. Oj. Ostdipp, gott. Ja. Men det, jag tror att det är sån här salta pinn eller typ så här pinnar av något slag. Men något roligt chips då kanske. Det var gott att testa. Det roliga är att de har ju såna här som är barbecue smak. Jag vill typ testa de här. Liksom. Oj, nej men gud, det här är ju verkligen en grej på TikTok. Nu gillar inte du sånt. Nej. För då köper man massa olika så här tin canned dater.
Och så sitter man och äter bara sånt, såhär snacksmat. Åh, gud vad trevligt. Ändå min favorit. De här karamellbadan. Det där var de. Ja. De har jag ätit förut när jag var i... Jag hade velat ha något så ganska simpelt, bara så typ salt. Men då har du ju Lays längst upp. Det här är vanliga lättsaltare. Det här är Hekandando, det här märket. Det verkar vara deras... Här, patatas. 10 spänn. Patatas. Här var det en jävla massa godis. Alltså så här... De har ju inte lösningsgodis, det är väl bara en svensk grej. Ja, men här ska vi inte ha någonting. Men ska vi fortsätta i nästa gång då? Soja vadå? Här, laktos. Sinsem laktos, då är det mindre laktos i. Är det typ bechamel då eller något? Nej, men jag tror att det är bechamel kan det vara. För att det är, bechamelen står bredvid. Vad är det här? Torkad mango. Och frukt. För att här kommer vi till lite... Yellow. Oj, jag ska göra en lila mat där hemma. Det här var jättekul. Men köp den då. Men gud, kolla. Här är så här, man kan göra kreps. Det är så här färdigt. Du fyller bara på med om det är mjölk eller vad det nu är. Vilken stor. Vad är det för något? Jag tror att det är... Jaha, du får nog hela den grejen till. Alltså som oboj. Ah, fattar. Men gud, Pokémon. Såna här, kolla. Oh, wow. Men alltså de... Det var så mycket roligt. Men gud, det är en liten så här med mini, om man bara vill ha, det är 5 stycken. Och riskakor. Såna här är jättegoda, smörkakor. Alltså, nej, men det måste vara ströbröd. Ja, men det är nog ströbröd. Det måste det vara. Det roliga är typ så här, min agent. Hon är ju från Chile. Så hon kan ju spanska utan någon namn. Så hon kommer skratta åt mig när hon ser den här videon. Hon kommer, men den där är ju det ju. Oj, men det kanske du vill ha hemma. Men jag vill ha riktigt god juice. Inte sån här juice. För det här är liksom... Nej, men det där är typ massa annat blandat med. Men det här har du ju. Men älskling, här är såna här pinnar. Salta pinngrejer och... Dödpinnar menar jag. Ja, så heter det. Salta pinnar. Vad fan. Alltså de har så jäkla mycket sånt roligt. Ja. Som man liksom inte är van vid. Oj, sån här liknande har jag testat. Det är jättegott. Mm. Förlåt, men det här är så... Vad är det här? Det här är så ideal. Alltså, vet vad jag tänkte? Det här är mjölk. Jaha. Jag tänker på katten Gustav. Va? Du vet när de har en mjölkbil. Nej, men jag dör. Och sen så åker de runt och sen så ställer de färska liksom glasflaskor med mjölk. Men det här är glas. Nej, jag vet. Med själva känslan. Ja. Vad är det här? Croissanger med choklad. Ja. Det är väldigt mycket sådana typer av så här, kakor och sötsaker. Ja. Och det här är deras tårtbottnar antar jag. Hade vi varit här längre så hade jag väl gjort en så här bakad tårta. Så det är en massa sånt med deras ingredienser. Även fast det är same shit typ. Oj. Men ändå inte. Så det är kul att så här lista sig fram till vad som är vad. Men någon så här yoghurt kan ju vara lite nice att ha hemma. När man bara så här vill kasta sig i någonting. Jag tror att jag har testat. Och jävlar, allt det här är yoghurt där. Båda hyllorna. Satan i gatan. Kolla, den här är banankaka. Det är en banan, det är en kaka, men det är så många. Banan, kaka och apelsin. Det lät typ gott. Här är liksom grekisk yoghurt i såna här små. Fy fan vad smart. Den här har jag testat. Den smakar verkligen citron rakt igenom. Alltså den är verkligen så här dit. Men du, gillar inte du sån här som man häller över mix? Inte? Det känns som en grej du hade tyckt om. Ja. Jag är lite sugen på då kanske, oj, jordgubb och banan, nej, starkt, säkert kok i bara, eller de här, det här är typ liknande Danonino. Ja. För det känns väldigt fräscht och liksom. Men ja. vi kör en sån då. Ja. Thank you. Mango och passion. Men vad är det för något? Jordgubb tror jag. Det här är liksom. Och kefir är jävligt gott. De här. Men det är jello. Men det är inte alltså den färgen. Utan nej. Förpackningen är. Men du gillar ju sånt. Ja. För det är tanken lite snacksigt. Eller, ska vi köpa någon sån här creme fresh? Jag blir så glad. Vi pratade med en kvinna som vi hjälpte varandra. Vi var så här konsult.
sin salt. Är det med eller utan salt? Hon var så trevlig. Alltså så mysig. Nu har vi kommit till frysgrejerna. Och ovanför står konserver. Okej, men då är frågan. Vi vill väl ha någon form av kanske fisk, räkor och kasta in i frysen. Vad är det här? Tonfisk? Ja. Men gud, du har ju färsk fisk här framme. Oh my god. Kolla här då, har vi räkor. Men då vill vi ha i sådana fall så vi steker i ordning dem själva. Den där kan bli topp. Då har vi kommit till liksom typ någon form av energidryck blandat med färdig pizza. Oj, här är någon färdig... Oh, soppa wonton! Va? Wonton! Wonton? Ja, alltså förstå vad gott. Alltså vi hittar ändå vegetariska alternativ. Sen har jag en picky eater till partner. Men det finns... Nej men du och all din dryck. Vi ska hitta mat, älskling. You need food. Det blev nog en färsk lasagne för Alex också. Mm. Toppen. Vi är tillbaka här nu. Så att vi tror nog att vi kommer köpa den här. För det ser ut som små kycklingbitar. Det kan vi faktiskt göra något på. Frågan är vi ska se om vi hittar laktosfri matlagningsgrädde. Mm. Nu kommer vi till den stora alkoholavdelningen. Och det finns, kan vi säga. Det här är jättekul. Vi ska se skillnaden på priserna jämfört med hemma i Sverige. Okej, jag vill se om vi hittar någon sån här spritsort. Men som här på... Oh my god, Alex. 80-90 spänn. 70-80-90. Det är galet. Där har du dry gin. Vad i hela helvete. Men det jag känner är att det, är så här, det där kan man ju fortfarande köpa hemma. Det är kul att köpa något som inte har hemma. Vi såg ju de där med andra smaker. Vad var det? Jag kanske inte har de här, men du vet den andra butiken vi var i. Semisecco, bubbel, kava. Kolla, här kan du köpa... Nej men skojar du med mig? Den här kostar 15-20 spänn. Förlåt. Det här är så fräscht att kunna köpa färsk fisk. Här har du ju lax och poke. Oj, vad trevligt. Men det är ändå, vad kostar den? Det måste vara bento grande. Ja. Bento, ja. Det, alltså, det tycker jag var bra pris. Mm. Då ska vi köpa hem det om vi ska snacksa lite ikväll. Eller om vi klarar sig till imorgon. Ja. Så då tycker jag att vi tar bento grande. Snälla, ska vi köpa vattenmelon? Vi måste ha vattenmelon. Vi kan köpa en mindre. Ska vi ta den här? Vad tror du om den? Mm. Eller? Mm. Vi testar. Vi tar det sen. Alltså det här är så fräscht. Okej, vi kanske vill ha någon vitlök. Vad fan, finns det inget styckvis? Vi kan inte köpa så här mycket vitlök. Nej. Nej, det här var de grönsakerna de hade, älskling. Som är skalad. Med skalad och klar, toppen. Då är vi färdiga sallader också. Men det kanske inte var jätteroligt. Du har guacamole. Den såg ju inte... Jo, men kanske. Kanske. Jo, men det står ju för fan. Men du, här har man så här blandpåsar. Det fanns ingen lök i. De har ju massa frysta grönsaker och sånt också. Men vad fan. Jag tänkte om de hade... Garlic? Nej, det där var inte garlic. Nej. Här! Men det kostar typ lika mycket att köpa färskt, eller? Här, det här är hackad lök. Mm. Alltså varför har de att man måste köpa ett jävla kilo? Jag tror att det är för att den här är inte deras största matbutik kanske. Nej. Eller så är det bara vi konstiga hemma i Sverige. Kanske. Lidl är screaming, jag skojar. Nej men de har verkligen massa glass. Och oj, marshmallowglass. Vi tänkte om vi ska köpa hem något pinneglassar eller någonting och kasta in i frysen. Oj, du... Vänta, vad fan, jag får inte ens upp den. De här... Vänta, är det sådana där vi har haft hemma förut? Nej, alltså de här... Du, vi slogs om de här när vi var i Ibiza med Belissas. Oj, är det isglass? Ja, mango. Så kommer äta alla de här. 10 stycken. Alltså isglass är också mango, helt otroligt. Lemon. Oj, vad är det här för något? Förlåt. Vad är det här?
Jaha. Jättebra att lägga en drink. Ja. Nej, men då var Alex liksom helt blöt i byxan för att det var liksom bland alla städgrejerna. Det här är den skadan vi har gjort. Ja. Det blir en liten hal nu när vi kommer hem. Vi ska bara springa hem allt det här i 30 graders värme. Då så, då är vi hemma. Vi har en liten hal på det vi köpte. Ja. Alex köpte en chokladmuffins. Jag kommer inte ihåg vad allting kostade. Med allt som allt 50 euro. Vi köpte sån här turkisk eller grekisk yoghurt med passionsfruktsmak. Det var 4 stycken i en sån. Alex köpte vax till håret. Jag köpte sån här fläsksvårar med smak av barbecue. Kul att testa. Sen köpte vi en varsin liten parfym. Kostar 20 kronor styck. Ja, men det tyckte jag var lite kul. Nej, men det här, förstå vad trevligt. Vattenmelon. Allt jag vill ha. Och sen köpte vi 1 kilo lök som vi absolut inte kommer hinna använda. Så har vi den stora påsen. Vi har grönsaksbuljong. Vi har lång jävla fouet. Vi har salta chips. Vi har en iste. Vitlök. Och de här glassarna, de skojar man inte bort. Jag säger bara det, de är otroliga. Sen köpte vi en sushi som antingen kommer snacksa lite på ikväll eller imorgon, det vet inte. Vi köpte matlådor så vi kan ta med den maten vi gör om vi ska gå på stranden eller någonting. Vi får se hur det går med den, annars får vi ta med oss dem hem. Vi köpte spaghetti. Och smör med konsalt, med salt. Och sen köpte Alex en vegetarisk lasagne. Och jag köpte en vanlig bolognese lasagne. Sen så köpte vi wannabe kyckling, fast vegetarisk style, tror vi. Och sen så köpte vi såna här räkor som måste kasta in i frysen nu. Vi håller rena på Tina. Sen köpte vi havremjölk till Alex kaffe. Och juice, för att Alex älskar juice. Jag köpte en färdigrätt med wonton och nudlar. Vi köpte crème fraîche, för det är tydligen det de har istället för makaroniskrädde. Och sen 2 mozzarella. Och sist, men inte minst, krossade tomater. Det var inte jättemycket skulle jag säga för 700 spänn. Eller det kanske är mycket, alltså vissa saker är liksom expensive shit i Sverige.